I den här uppgiften så ska vi avgöra vilket tecken som ska stå i rutan. F' -1, alltså det är derivatans värde för den här funktionen. Och det enda som jag behöver kunna bestämma det är om funktionen är växande eller avtagande. Är förändringsfaktorn större eller mindre än 1? Och här har jag förändringsfaktorn 1,2. Och det är så att funktionen är växande eftersom förändringsfaktorn är större än 1. Så eftersom den där förändringsfaktorn är större än 1 så är funktionen växande. Alltså måste derivatan inom punkt vara större än 0. Den är växande. Så den ser ut på det där sättet.